Okej, då får vi dämpa oss lite grann. Hej och välkomna till Möckengymnasiet. Jag heter Amir Sam. Och nu kör vi igång årets FN-rollspel. Vi lär oss ett vilket gediget arbete som ni har lagt ner. Och vi är mycket stolta över er. Och nu överlämnar jag ordet till en av våra ordföranden, fröken Adina Ring. Varsågod. Tack Amir. Hej på er allihopa. Är det bra? Ja. Är ni taggade? Ja. Idag ska ni hålla era inledningstal. Och jag kommer ihåg förra året när jag gjorde det här. Jag var jättenervös. Och då hade vi hade ju faktiskt ett digitalt rollspel då. Ändå var jag väldigt nervös. Så jag förstår att några av er här idag kanske är lite extra nervösa. Trots att jag var väldigt nervös så gick det väldigt, väldigt bra och jag är säker på att det kommer gå superbra för er också idag. Idag har vi Albin som ordförande och han kommer guida er under hela eftermiddagen och berätta när ni ska upp på scenen, vart ni ska vara och ja, han kommer helt enkelt guida er genom hela den här eftermiddagskvällen. Talen kommer ske i alfabetisk ordning, det vill säga att Afghanistan kommer börja. Albin kommer ropa upp 7 länder åt gången och när ni hör ert lands namn kommer ni gå ner och sätta er på de svarta stolarna här. Sen när han välkomnar er upp på scenen så är det ert land som ska upp och hålla sitt tal. När du har hållit ditt tal går du tillbaka till de svarta stolarna tills Albin, då ordföranden, säger att ni ska gå tillbaka till era platser. Viktigt att ni pratar i mikrofonen ganska högt så att alla här inne hör vad ni säger och vad ni pratar om i ert tal. Rör gärna inte mikrofonen heller så att det blir något teknikstrul, för då kommer Gustav vara lite... inte jätteglad. Innan vi drar igång med era tal så ska vi välkomna Daniel Ekelund upp på scenen. Så varsågod! Tack så mycket! Hej på er! Jag heter Daniel Ekelund och jag är oppositionsråd för Miljöpartiet De Gröna i Karlskoga kommun. Jag är stolt och hedrad att få vara med och inleda årets FN-rollspel här. Och jag tycker självklart att det är extra viktigt just i år då det handlar om vår globala klimatkris. Jag har varit engagerad i klimat- och miljöfrågor i över 15 års tid. Och tyvärr så går det alldeles för långsamt för att få till den förändring som vi behöver i samhället för att minska och hindra den globala uppvärmningen och de effekter som den kommer att få för oss alla. Och under alla år som jag har varit engagerad i de här frågorna så finns det ett återkommande argument som alltid har satt stopp för det som behöver göras. Och det är att det spelar ingen roll vad just jag gör just här och just nu. Att Sverige är ett för litet land för att det ska spela någon roll. Och att det är någon annanstans i världen som måste leda och stå för förändringen. Men i och med det här FN-rollspelet så har ni en fantastisk möjlighet att vända på det argumentet. Ni har möjligheten att vara någon annan. Någon annanstans i världen och att sätta er in i andras perspektiv och se att det argumentet faktiskt inte håller. För det är inte någon annan som ska lösa klimatkrisen. Det är du och jag som måste göra det och det är inte någon annanstans i världen som måste leda och driva utvecklingen till ett klimatsmartare samhälle framåt. Det är här och det är nu och det måste ske. För vi måste hjälpas åt om vi ska lyckas stoppa klimatkrisen och förhindra de katastrofala konsekvenser som det annars kommer att leda till. Allt annat är oacceptabelt. Och jag vill att ni tar med er en sak in i det här FN-rollspelet. Och det är kunskapen om att allting i slutändan handlar om mänskligt beteende.
För det spelar ingen roll hur stora teknologiska framsteg vi gör om ingen vågar välja att använda dem. Det spelar ingen roll hur bra lösningar det finns om de är för dyra för att använda. Och det spelar ingen roll hur många forskningsrapporter och nyhetsartiklar det skrivs som varnar om klimatet och den kris vi befinner oss i om vi inte väljer att lyssna på dem. Det handlar om mänskligt beteende. Vi måste ändra vårt beteende och vi måste ändra våra vanor. Vi behöver inte ändra allt på en gång, men en vana i taget, ett beteende åt gången, så måste vi hela tiden se till att skapa bättre förutsättningar för människor att välja det mest klimatsmarta alternativet. Att välja det som är skonsammast för miljön, det som är förnybart och faktiskt hållbart i längden. Olika länder står inför olika problem och alla har olika förutsättningar att arbeta med. Det kan handla om både tillgången på utbildad arbetskraft och det kan handla om skillnad i hur stora ekonomiska resurser varje land har att faktiskt tackla dessa frågor. Men det handlar också om att rika länder och företag aktivt söker upp och utarmar andra delar av världen på deras naturresurser och lämnar efter sig skador som aldrig kommer att gå att reparera. Förgiftade vattendrag, försurade marker och skövlade skogar är bara några exempel på denna rovdrift som driver undan djur och människor från deras hem och förstör förutsättningarna för naturligt liv på dessa platser i åtskilliga generationer och ibland för all evig framtid. Och här krävs att alla länder, stora som små, gemensamt vågar stå upp mot detta beteende. Så ni har en stor uppgift framför er. Att hitta lösningar som hjälper er egen nation, men som samtidigt inte tär på någon annans resurser. Att tillgodose era behov här och nu, utan att äventyra kommande generationers möjligheter att tillgodose sina behov. Att skapa en värld som bygger på hållbar utveckling. Tack så mycket och stort lycka till! Tack så jättemycket Daniel för det där fina talet. Värt att nämna innan vi börjar är att vi inte vill att ni applåderar efter varje inledningstal. Men annars har vi inget mer så vi kan dra igång. Då får jag be Afghanistan, Australien, Brasilien, Egypten, Etiopien, Frankrike och Indien att sätta sig på stolarna bredvid scenen. Tack så mycket. Och då välkomnar jag upp Afghanistan att hålla sitt inledningstal. Högt ärade ordföranden, ärade delegater, mina damer och herrar. Som representant för Afghanistan vill jag idag betona vikten av att vi alla har en positiv inställning till att här idag samlas för att lösa frågan kring klimatkrisen. Afghanistans inställning i denna fråga är att klimatet måste bättras nu. Vi måste säkra en hållbar framtid för kommande generationer. Vem har egentligen orsakat förändringen av klimatet? Västvärlden och USA. De har blivit rika på det och nu vill de att vi andra inte ska tillåtas göra samma resa. Utan istället ska vi chansa på annat. Annan teknologi som ingen egentligen förlitar sig på att ska försörja ett helt land. Detta motiveras av att Afghanistan påverkas av klimatkrisen i form av torka som leder till svält. Då vi lever i en globaliserad värld där alla påverkas av klimatförändringar, även i väst. Därför tycker vi att detta är ett problem som måste lösas fort. Vi i Afghanistan kan inte påverka klimatet i rätt riktning nu för att USA gång på gång sanktionerar oss, fryser våra bistånd och har bombat vårt land. Afghanistan har valt att gå sin egen väg och för detta straffas vi. Vi blir anklagade för allt möjligt. Men hur ser det ut i väst?
Ni svartmålar oss och anklagar oss och anklagar Afghanistan för att ha en nedvärderande kvinnosyn. Men hur ser det ut med etik och moral i västvärlden? Den dekadens och depression som kännetecknar västvärlden, där närmare 50 000 personer begick självmord i USA 2019. Det är 50 000 personer mer än i Afghanistan. Ett annat exempel på västs snedvridna samhällssyn är normer som leder till skönhetsingrepp. 2017 utfördes 17 miljoner skönhetsingrepp i USA. Västvärlden får unga människor att ändra sina kroppar för att normen säger så. Ni anser att det är förfärligt att alla flickor i USA eller alla flickor i Afghanistan inte går i skolan, medan flickor i väst injicerar och opererar in plast i sina kroppar. Detta händer inte och kommer aldrig hända i Afghanistan om vi får bestämma. Jag lämnar ordet till ordföranden. Tack. Tack så mycket Afghanistan. Vi kan gå till att ta in plats vid stolarna. Och då får jag be delegaten från Australien att komma upp på scenen och hålla sitt inledningstal. Högt ärande, ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. Som representant för Australien vill jag betona vikten av att vi alla här har en positiv inställning till att idag samlas för att lösa frågan om klimatförändringen. Australiens inställning i frågan är att klimatförändringar drabbar alla, särskilt de mest utsatta och fattiga länderna. Därför har vi alla ett ansvar till att skapa medvetenhet och kunskap för att kunna göra en positiv förändring. Detta motiveras av klimatförändringarna som har påverkat miljön mycket negativt, såsom översvämningar, stormar, torka, föroreningar i luft och vatten och ett generellt förändrat landskap som har lett till ännu mer misär, lidande och fattigdom i många länder. En av flera åtgärder som vore ett steg i rätt riktning är att införa lagar och restriktioner som minskar koldioxidutsläpp. Vi kan uppmana rika länder till att hjälpa till genom att ta ansvar och skapa en budget som inriktar sig till hållbara lösningar. Australiens förhoppningar är att vi ska kunna samlas kring ett gemensamt förslag till lösning under förhandlingar här. Jag lämnar ordförandet. Tack. Delegaten från Australien, så får du återgå till stolarna bredvid scenen. Och jag välkomnar upp delegaten från Brasilien att hålla sitt inledningstal. Högt ärade ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. Jag samlats här idag, imorgon och på fredag för att tala om klimatkrisen och dess flyktingar. Som representanter för Brasilien vill vi betona vikten av en jämställd klimatbudget mellan industri- och utvecklingsländer. En jämställd klimatbudget krävs för att vi ska kunna motverka de klimatkatastrofer som vi utsätts för idag. Istället för att fokusera problemet på hur andra länder behandlar klimatkrisen borde vi satsa på att tillsammans kämpa mot att minska och bromsa växthuseffekten. Och det går inte om vi inte hjälper varandra. Många av de länder som drabbas värst av klimatkatastrofer kan inte hjälpa de som förlorar sina hem och kan inte se till att klimatflyktingar får mat, vatten eller skydd. Brasilien är ett av de många länder som påverkas av klimatkatastrofen och kan inte hjälpa alla som drabbas om vi också behöver lägga pengar på att minska våra utsläpp. Vi förstår att utvecklingsländernas ekonomi kommer gå ner för en stund och att det kan ses som att kasta pengar i sjön, men i slutet kommer det vara värt det. Alla nationer, industriländer som utvecklingsländer, kommer behöva göra uppoffringar för att vi ska kunna klara kampen mot klimatkatastrofer. Vi från Brasilien försöker nu motivera industriländer till att hjälpa de som behöver hjälp, oavsett om det är med pengar, skydd eller mat och vatten. Detta behövs för att vi alla ska kunna överleva och få chansen till ett ordentligt liv. Vi ber er idag, sluta leta efter skyldiga till problemet och börja ställa hjälp av varandra. Jag lämnar ordet till ordförande. Tack. Tack så mycket delegaten från Brasilien, och du kan återta din plats bredvid scenen. Och jag välkomnar upp delegaten från Egypten att hålla sitt inledningstal. Highly honored chairman, distinguished delegates of the United Nations, ladies and gentlemen. Global warming has been a problem for countries around the globe for a long time, and many have reduced carbon emissions by respectable amounts. However, for those like us, those who do not have the advanced infrastructure of modern industrious countries, the change is difficult, but we do not give up.
Because we give our support to saving our only planet, we hope to gain your support in return. We look forward to your solutions becoming a reality and the future of our Earth reaching a clear path towards longevity, thanks to corporations of the United Nations. We are, in addition, hoping for equality of resource distribution to protect and assist the vulnerable parts of our globe. We do not ask you to give up your own goals concerning the environment, but we are expecting you to not only do your part, but also support other countries who might need economic assistance to tackle these problems. You're welcome to discuss this proposal with us. Egypt leaves the word to the chairman. Tack, jag var delegaten från Egypten. Och jag välkomnar upp delegaten från Etiopien att tala sig till när vi sa. በጣም የተከበሩ ቃላት መሪዎች፣ የተከበሩ ተወካዮች፣ ሴቶችና ወንዶች፣ የኢትዮጵያ ተወካይ እንደመሆነ ዛሬ በአየር ችግር ላይ የደረሰ ያለ ሁኔታ በተያያዘ ለመፍታት ዛሬ መሰባሰባችን አስፈላጊ መሆኑን ላሳምርበት እወዳለሁ። ሁክ ዳራደ ኡልፋራደ ኤራደ ዴሌጋተር ሚና ዳመር ኦ ሄራር som representant från Etiopien vill jag betona vikten av att vi idag har samlats för att lösa den pågående krisen gällande vårt klimat. እስቲ አስብ በየለት በትምርት ቤት ስለሚቀርበው የነጻ ምግብ መልቶ ተርፎ ሳይቀር ጠግባ ስትደፈው በዚያም ልክ ስንቱ አለ በረሃብ ተቀምጦ ለመተኛት የሚመርጥ ለምንድነው ዓለም ፍትሃዊ ያልሆነችው እናም ለምንድነው ደካሞች የሚጎዱት የአየር ንብረቱ አደጋ ይለው በዚያም ለውጥ መደረግ አለበት ነገር ግን እንደኛ ያለ ሀገር እንዴት ለውጥ ሊያመጣ ይችላል የተፈጥሮ ሀብቱ በማይኖርበት ጊዜ Tänk dig att du sitter i skolmatsalen och klagar på den mat som serveras varje dag. Samtidigt vaknar någon annan som vet att den kommer tvingas gå och lägga sig hungrig. Varför är världen så orättvis och varför ska de svaga drabbas värst? Klimatet står på spel och en omställning måste ske. Men hur ska ett land som vårt klara av en omställning på egen hand när vi inte har resurserna till att livnära en svältande befolkning? ኢትዮጵያ በአሁኑ ወቅት የእርስ በእርስ ጦርነት እጅግ የተጋለጠች ናት። በተጨማሪም በከባድ ድርቅ ተጠቅተናል። በዚያም በመልኩ ከ10% አንዱ ብቻ ነው ንጹህ ውሃ የሚያገኘው። ብዙዎቻችሁ እናንተ የቆመ ጠንካራ መሰረት ይጎልናል። እናም ይሄ ደግሞ እናም የተረፈውን ምግብ ስትደፉት ልጆቻችሁ በረሃብ ይሞታሉ። ኢትዮጵያ ነው just nu i ett pågående inbördeskrig, vilket gör vårt land oerhört sårbart. Dessutom har vi drabbats av en svår torka och endast 1 av 10 har tillgång till rent dricksvatten. Vi saknar den stabila grund som många av er andra redan står på. Ni slänger mat som blir över. Andra ser sina barn svälta. እናንተ ተስፋዎች እንዴት እንደምጠቅመ እኛ ለመርዳት እስካሁን በጣም የተጎዳነው እኛ ነን። ግን እናንተ ናችሁ በእድል የቆማችሁ። ዓለማችን አንድ ናት እና እርስ በርስ ከተከባበርን ብዙ ነው የምጠቀመው። በዚያ መልክ ሁላችን አንድ ነገር ስናበረከት የበለጠ ለውጥ እናመጣለን። Ni undrar säkert hur det gynnar er att hjälpa oss. Vi är de som har drabbats värst hittills, men det är ni som står näst på tur. Vi lever i en globaliserad värld där vi är beroende av varandra. Genom att ändra små delar av era liv idag kan ni motverka en katastrof som skulle drabba oss alla. በዋናነት እኛና ሌሎች ድሃገሮች በከፊ ተጠቅተናል። ይሄ ደግሞ በሀብታሞች የመጣ ስህተት እኛ ምንጋፈጠው። አገራችን ማሳደግ አንችልም፣ ራሳችን መርዳት አንችልም፣ የበረዶና የዋልታ በረዶ ሲቀለጡ ቆመን ማየት አንችልም፣ ድርቆ እየተስፋፋ እንስሳዎች እየሞቱ ቆመን ማየት አንችልም። በሞተት ፕላኔት ላይ ምንም ህይወት አይኖርም። እኔ ቃሉን አስቀምጣለሁ ለቃላት መሪዎች። አመሰግናለሁ። Det är i första hand vi och andra fattiga länder som står inför konsekvenserna av de rika ländernas agerande. Vi kan inte utveckla vårt land. Vi kan inte hjälpa oss själva. Vi kan inte stå och se på när glaciärerna och polarisarna smälter, torkan breder ut sig och våra djur dör ut. Det finns inget liv på en död planet. Jag lämnar ordet till ordförande. Tack. Tack.
Tack så mycket, delegaterna från Etiopien. Och ni kan återta er plats bredvid scenen. Då välkomnar jag upp delegaten från Frankrike att hålla sitt inledningstal. L'honorable secrétaire général, président, délégué honoré, mesdames et messieurs. Högt ärade generalsekreterare, ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. Imaginez que votre mission a été idonnée et qu'un membre malade de la famille décède subitement, que même pas de l'eau propre n'est pas une évidence. En même temps, on entend dire que 40% de la production mondiale d'électricité est produite en brûlant de lui. Föreställ er, er bostad blir översvämmad. En sjuk familjemedlem går plötsligt bort. Att inte ens rent vatten är en självklarhet. Samtidigt hör ni att hela 40% av den globala elproduktionen i världen består av eldning av kol och olja. Nous de France entendons les cris à l'aide de ces personnes et nous présenterons dans une proposition de résolution une solution sous la forme d'investissement international dans les centrales nucléaires. Il n'existe pas de sources d'énergie plus fiables ou abordables qui réduiraient considérablement les émissions de dioxyde de carbone à l'exception de l'énergie nucléaire. Vi från Frankrike hör dessa personer skrik på hjälp och kommer i ett resolutionsförslag presentera en lösning i form av en internationell investering i kärnkraft. I nuläget finns ingen pålitligare eller mer prisvärd energikälla som drastiskt skulle minska koldioxidutsläppen än just kärnkraften. Avec le capital de notre fonds d'investissement prévu, des centrales nucléaires pourraient également être construites dans le PN développement. Lorsque le nucléaire démarre dans le PN développement, plus d'opportunités d'impôts sont créés. Des investissements sur l'éducation, des soins de santé et les propres pertes deviennent possibles grâce aux gains financiers que les centrales nucléaires fournissent. Med kapital från vår planerade investeringsfond skulle dessa även kunna byggas ut i uländerna. När kärnkraften blir präglande i uländerna skapas även fler arbetsmöjligheter. Även satsningar på utbildning, sjukvård och välmående kan tas vid tack vare den ekonomiska vinsten som kommer till följd av kärnkraften. Le nucléaire est un pas dans la bonne direction. Pour un gång l'article 25 de la déclaration des droits de l'homme des Nations Unies qui demande à toute personne d'avoir droit à un bon niveau de vie. Faisons-en une réalité dans plusieurs pays. Résolvons aujourd'hui les problèmes liés à nos sources d'énergie. Bienvenue à discuter cette proposition avec nous. Kärnkraften är en åtgärd i rätt riktning. Låt oss värna om artikel 25 i FN:s deklaration om de mänskliga rättigheterna som talar för att alla ska ha rätt till en god levnadsstandard. Låt oss göra detta till verklighet i fler länder. Låt oss lösa problematiken kring våra energikällor idag. Välkomna att diskutera förslaget med oss. France donne la parole au président. Merci beaucoup. Frankrike lämnar ordet till ordförande. Tack. Tack så mycket delegaterna från Frankrike. Om ni kan återta er plats bredvid scenen. Då välkomnar jag upp delegaterna från Indien att hålla sitt inledningstal. Honorable President, Honorable Delegates, Ladies and Gentlemen. Ärade ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. We're pleased that so many countries have gathered here today to discuss how to resolve the climate crisis we're in together. Det glädjer oss att så många länder har samlats här idag för att tillsammans diskutera och lösa klimatkrisen som vi befinner oss i. As a representative of India, I would like to emphasize today the desperate situation in which developing countries find themselves. Aid enables change for us and other developing countries. This is what's required for developing countries to be able to prioritize initiatives to counteract the climate crisis in a reasonable way. Som representant för Indien vill jag idag betona den desperata situation utvecklingsländer befinner sig i.
Bistånd möjliggör en förändring för att ställa om för oss samt andra utvecklingsländer. Detta är vad som krävs för att utvecklingsländer ska kunna prioritera satsningar för att motarbeta klimatkrisen på ett rimligt sätt. India is the world's largest democracy with about 1.4 billion inhabitants. This huge number of people is not only an advantage, but it also entails a great financial cost. Every day, at least 382 children under the age of 5 die in India due to polluted water and poor living conditions. This is against human rights and is something we in India are doing everything we can to prevent. Indien är världens största demokrati med cirka 1,4 miljarder invånare. Detta enorma antal människor är inte bara till en fördel, utan det medför även en stor ekonomisk kostnad. Varje dag dör minst 382 barn i Indien under 5 år på grund av förorenat vatten och dåliga levnadsvillkor. Detta strider mot de mänskliga rättigheterna och är något vi i Indien gör allt vi kan för att förhindra. The country's economy is mainly about improving the living conditions of the population in form of, for example, cheap electricity. At present, it is not possible to prioritize the climate in the first place as the country's economy is required to maintain and improve the living standards of the population. Landets ekonomi går främst till att förbättra befolkningens levnadsvillkor i form av exempelvis billig elektricitet. I dagsläget går det inte att prioritera klimatet i första hand då landets ekonomi krävs för att bibehålla befolkningen. India's hope is that we will be able to gather around a joint proposal for a solution during negotiations. I'm leaving the floor to the president. Thank you. Indiens förhoppning är att vi ska kunna samlas kring ett gemensamt förslag till en lösning under förhandlingar. Jag lämnar ordet till ordförande. Tack. Tack så mycket delegaterna från Indien och jag vill även tacka alla som har betalat hittills som ni kan återgå till församlingen. Då får jag be delegaterna från Iran, Italien, Japan, Kanada, Kina, Mexiko och Nederländerna att sätta sig bredvid scenen. Tack så mycket. Och då får jag be delegaten från Iran att komma upp och hålla sitt inledningstal. Högt ärade ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. Som representant för Iran vill jag framföra idéer vi tillsammans kan genomföra omgående för att förbättra klimatet. För att kunna delta och bidra till ett bättre klimat kräver vi att USA:s olagliga sanktioner mot andra suveräna stater upphör nu. När USA:s olagliga sanktioner upphör kan Iran exportera samt importera varor, produkter och tjänster, vilket i sin tur leder till att vi i Iran får bättre förutsättningar att ställa om till ett mer miljövänligt land. Vi har flertalet gånger ansträngt oss för att skaffa en bättre klimatpolitik, men USA:s olagliga sanktioner hindrar Iran från att nå våra mål. Iran ser det som sin rätt att kunna delta i den globala marknadsekonomin. Efter att de olagliga sanktionerna hävts föreslår vi ett samarbete angående export och import med övriga världen för att tillsammans kunna nå de globala klimatmålen.
Enligt allmän förklaring om de mänskliga rättigheterna från artikel 25.1 hävdar vi att USA:s olagliga sanktioner påverkar vår befolknings levnadsstandard negativt. Många anser att en ökad produktion av kärnkraft i Iran skulle leda till att vi i Iran kan börja tillverka kärnvapen som utåt sett hotar utomstående stater. Detta ligger absolut inte i Irans intresse då vi aldrig tänkt tanken att tillverka kärnvapen. Med hjälp av kärnkraft kommer vår förbränning av fossila bränslen minska, som i sin tur leder till mindre utsläpp av farliga växthusgaser i vår gemensamma atmosfär. Återigen vill vi påpeka att för att kunna delta och bidra till ett bättre klimat kräver vi att USA:s olagliga sanktioner mot andra suveräna stater upphör. Jag lämnar ordet till ordförande. Tack. Tack så mycket, delegat från Iran. Du kan återta din plats bredvid scenen. Då välkomnar jag upp delegaten från Italien att hålla sitt inledningstal. Högt ärade ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. Som representant för Italien vill jag betona vikten av att vi idag kommer fram till ett gemensamt beslut gällande klimatkrisen. Vi är oroade över hur klimatkrisen påverkar hela världen idag. Man ser redan stora problem som till exempel extremtorka, översvämningar, skogsbränder och värmeböljor som drabbar stora delar av världens befolkning, där folk dagligen dör av svält och uttorkning. Detta är ett allvarligt problem. Och om världens utsläpp fortsätter i samma takt som idag kommer vi märka av allt mer allvarliga konsekvenser. Inte minst de klimatflyktingar som på många håll i världen redan börjar flytta från sina hem på grund av fattigdom, brist på mat, förstörda hem och otrygga levnadsmiljöer på grund av klimatförändringarna. Människor dör, familjer splittras och barn blir lämnade. Detta kan inte fortsätta. Det bryter mot de mänskliga rättigheterna enligt artikel 25 som handlar om att alla människor har rätt till en bra levnadsstandard som är tillräcklig för hela familjen. Klimatkrisen är ett väldigt allvarligt problem och därför vill Italien ändra på det som ligger bakom de största koldioxidutsläppen i världen idag. För det är så att elproduktionen i världen står bakom de största utsläppen och kolkraften utgör en stor del samtidigt som den gör enorma utsläpp. Kolkraften måste bort som huvudsakliga energikälla i samtliga länder. Vi är medvetna om att alla länder inte har de förutsättningar som krävs för att ställa om till fossilfri el. Därför vill Italien att FN:s medlemsländer går ihop i ett internationellt samarbete för att investera i en större fossilfri energiproduktion som kan hjälpa de länder som inte klarar av en egen omställning. Anledningen till att kolkraften fortfarande används kan vara att länder ser kolet som en smidig lösning då det finns tillgängligt till ett rimligt pris samtidigt som det beräknas räcka i cirka 200 år till. Däremot så vet vi att kolet har en så pass stor påverkan på miljön att det på lång sikt förstör mer än vad det är nytta. Detta är inget problem som endast drabbar bara ett land. Kolkraftens konsekvenser kommer bli allvarliga för hela världen. Italien vill därför att alla länder som faktiskt har de rätta förutsättningarna tänker till och är med på en förändring. Jag lämnar ordet till ordförande. Tack. Jag tackar delegaten från Italien och du kan återta din plats vid scenen. Och jag välkomnar upp delegaten från Japan att hålla sitt inledningstal. Sonkei sareru kaicho, meiyo daihyo, minasama. Högärande ordförande, ärande delegater, mina damer och herrar. Onshitsukoka ga ska soka shi, kaimen ga joushou shi, sekaiju de kikou saigai ga hassei shi, kikou nanmin no ga ska mainichi soka shiteimasu. Vi står nu inför en klimatsituation som är värre än någonsin. Växthusgaserna ökar, havsnivån stiger, klimatkatastrof sker över hela jorden. Och mängden klimatflyktingar ökar dagligen. Det är hög tid att vi hjälper våra medmänniskor. Watashitachi no nakama no ningen no tasukuru toki ga kimashita. Chokumen suru mondai wa mugen de fukanou ni omoeru kamoshiremasen. Shikashi, watashitachi nihonkoku wa kyoryoku suruba
Problemet som vi står inför kan verka oändliga och omöjliga. Men vi, Japan, är övertygade om att vi kan uppnå klimatmålet om vi samarbetar. Tokuni, shikyu no kirei na tansui o sonshi, dare mo ga ryo dekiru yo surukoto no taisetsu sa o kyoushou shitai to omoimasu. Mizu ga seimei no sentei jouken desu. Dewa, 21 okuri ga kirei na mizu o ryo dekinai no wa fushigi de wa arimasen ka? Vi vill särskilt arbeta för att bevara jorden renas sötvatten och att göra det tillgängligt för alla. Vatten är en av de största förutsättningarna för liv. Är det inte konstigt att så många som 2,1 miljarder människor saknar tillgång till ren vatten? Kono kaigi chuu ni, watashi tachi wa kyotsu no mokkyo to kaiketsu saku ni dotatsu surukoto nozonde imasu. Subete no daihyou dan ga onaji koto misashite doryoku surukoto no negatte imasu. Watashi wa kaichou ni hatsugenken no ataimasu. Arigato. Under detta möte hoppas vi kunna komma fram till en gemensam mål och lösningar. Vi hoppas att samliga delegationer ska sträva efter samma sak. Jag lämnar över ordet till ordförande, tack. Tack så mycket, delegaterna från Japan, och vi kan återta era platser bredvid scenen. Jag välkomnar då upp delegaterna från Kanada att hålla sitt inledningstal. Secrétaire général honoré, présidente, délégué, mesdames et messieurs. Högt ärade generalsekreterare, ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. Les inondations, la sécheresse et les incendies de forêt sont la réalité que nous vivons en ce moment et l'avenir n'a pas l'air brillant. Les zones qui se trouvent maintenant près des côtes de la mer, par exemple le Pays-Bas, les États-Unis et Japon, vont partiellement ou complètement être sur la surface de la mer si nous permettons au réchauffement de la planète de continuer avec la course actuelle. Översvämningar, torka och skogsbränder är verkligheten som vi lever i. Och just nu ser inte framtiden ljus ut. Områden som ligger nära havskusten, såsom Nederländerna, USA och Japan, riskerar att vara delvis eller helt under havsytan om vi tillåter den globala uppvärmningen att fortsätta i dess nuvarande takt. Voulez-vous que les gens vivant dans ce monde avec ces conditions préalables, catastrophes naturelles et les crises climatiques pour ne pas influencer tout le monde, mais c'est et va rester notre responsabilité collective de faire quoi que ce soit pour la prévenir. Vill vi att framtidens unga ska leva i en värld med dessa förutsättningar? Naturkatastrofer och klimatkriser må inte påverka alla lika mycket, men det är och det kommer att förbli vårt gemensamma ansvar att göra någonting åt det. Maintenant, que sommes ensemble tous, nous, délégués du Canada, espérons que ces nations unies peuvent prendre des décisions co-profitantes à l'avenir de nous enfants. C'est pourquoi nous, Canada, voulons représenter une proposition des résolutions qui incluent une augmentation de l'énergie nucléaire internationale. Nu när vi alla är samlade hoppas vi, Kanadas delegater, att den här förenade nationen ska kunna fatta beslut som gynnar våra barns framtid. Därför vill vi, Kanada, representera ett resolutionsförslag vilket innefattar en ökning av kärnkraft internationellt. Merci pour votre temps et je laisse la parole au président. Tack för er tid. Lämnar över ordet till ordförande. Tack så mycket delegaterna från Kanada. Ni kan återta er plats bredvid scenen. Och då välkomnar jag upp delegaten från Kina att hålla sitt inledningstal. Junqing de Mishichang, Sochu, Daibiao, Nishimen, Xianximen. Ärade generalsekreterare, ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. Jintian Shouwei, Zhonghua Renmin, Gonghuego, Daibiao.
Som representant för Folkrepubliken Kina vill jag idag förmedla den ståndpunkt Kina har i klimatfrågan inför stundande förhandlingar. Från kinesiskt håll är vi medvetna om den stora omställning världen står inför. Vi befinner oss i en situation som är krävande för alla medlemsstater. Men allra svårast har utvecklingsländer att genomföra de ytterst nödvändiga åtgärderna. För här finns ekonomiska och sociala faktorer som omöjliggör en snabb omställning. Om vi ska klara av att ta oss ur rådande klimatkris är en förutsättning att världen går samman och utökar samarbetet i denna oerhört brådskande fråga. Och detta innebär uppoffringar från alla parter. En åtgärd som vore ett steg i rätt riktning är att medlemsstaterna inom FN enas om ekonomiskt och teknologiskt stöd till utvecklingsländer. Från kinesiskt håll ser vi fram emot ett konstruktivt och givande FN-sammanträde under de kommande dagarna. Kinas förhoppning är att vi ska kunna samlas kring ett gemensamt beslut för att kunna lösa den rådande klimatkrisen. Jag lämnar härmed ordet till presidiet. Xie. Tack. Så tack till jag delegaterna från Kina. Ni kan återta era platser över den scenen. Och jag välkomnar upp delegaten från Mexiko att hålla sitt inledningstal. Högt ärade ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. Som representant för Mexiko anses det senaste seklets utveckling kring luftföroreningar i storstäder förfalla mycket alarmerande. Idag exponeras 9 av 10 personer dagligen för skadliga ämnen i luften. Och luftföroreningar har konstaterats vara det största enskilda hotet för vår hälsa. Luftföroreningarna har en koppling till hjärtsjukdomar, stroke, cancer samt flera luftvägssjukdomar. Och bär skulden för över 7 miljoner dödsfall varje år. Frågan är, varför bromsar vi inte denna onda utveckling med ytterligare åtgärder? Vi besitter inte alltid i världen, och människornas hälsotrygghet ska inte bortprioriteras. I Mexikos resolution presenteras flertalet lösningar i frågan om luftföroreningar. Jag vill påminna om att makten vilar i händerna av denna församling idag. Så varför dra ut på det? Låt oss bidra till en förändring nu. Jag lämnar ordet till ordförande. Tack. Då tackar jag delegaten från Mexiko och du kan återta din plats vid scenen. Och jag välkomnar upp delegaten från Nederländerna att hålla sitt inledningstal. Högt ärade ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. Som representant för Nederländerna vill jag idag betona vikten av att vi alla har en positiv inställning till att samlas här idag för att lösa frågan om klimatkrisen. Klimatkrisen har och kommer få en kolossal inverkan på våra hemländer då den globala uppvärmningen ger stora konsekvenser. Den kommer förvärra flyktingkrisen från 2015 på grund av att människor nu tvingas fly från deras kära hem. Vi som representanter för Nederländerna anser att Kinas expansion av en nu uråldrig energikälla som kolkraft är bakvänt. Kina, som enligt deras resolution vill ge ett ekonomiskt stöd till utvecklingsländer, hånar de globala målen genom att byta skulden ifrån oss själva till fattigare länder. Vi vill inte ogiltighetsförklara deras oro om att utvecklingsländer kommer kräva stora energimängder. Kina bör istället fokusera på att sätta ett gott exempel hemma med grön energi. Jag lämnar ordet till ordförande. Tack.
Tack så mycket delegaten från Nederländerna. Jag vill återigen tacka delegaterna bredvid scenen och ni kan återta er plats i församlingen. Ska vi se. Nu har hälften av alla länder hållit sina tal och jag tänker att vi ska ta en liten bensträckare på ungefär 10 minuter. Så om vi är tillbaka här vid 5 i. Låter det bra? Toppen!
tillbaka efter den där lilla bensträckaren. Då ska vi fortsätta med andra halvan av talen. Så jag lämnar över ordet till ordförande. Tack så mycket, Adina. Och innan vi börjar måste jag säga att ni var väldigt duktiga första halvan. Jag tvekar inte på att ni kommer vara lika duktiga nu. Så då får jag be att Nordkorea, Norge, Qatar, Ryssland, Saudiarabien, Schweiz och Spanien tar sina platser bredvid scenen. Då välkomnar jag upp Nordkorea att hålla sitt inledningstal. Jag ber om tystnad i församlingen. Ja. Honorable Chairman, honorable delegates, ladies and gentlemen. As a representative of North Korea, I would like to emphasize the importance of all of us having a positive attitude to resolving the issue here today. Of the restrictions that the Western world has made on our people's human rights through sanctions. Högt ärade ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. Som representant för Nordkorea vill jag betona vikten av att vi alla har en positiv inställning till att här idag lösa frågan om inskränkningarna som västvärlden har gjort mot vårt folks mänskliga rättigheter genom sanktioner. North Korea's attitude to the issue is that the sanctions that, among others, the United States has against us must be withdrawn. This is so that we can contribute to the climate issue, something that the Western world has not been able to find a solution to. Nordkoreas inställning till att frågan är att sanktionerna som bland andra USA är emot oss måste dras tillbaka. Detta för att vi ska kunna bidra i klimatfrågan. Något som västvärlden inte lyckats finna någon lösning till. Many countries have clearly shown they do not want to let us into the international community, which is completely absurd because the United States has failed to make progress on the subject and is one of the countries that has contributed the most to global emissions through its industries. Många länder har tydligt visat att de inte vill släppa in oss i den internationella gemenskapen, vilket är helt absurt eftersom att USA har misslyckats med att göra framsteg i ämnet och är ett av de länder som har bidragit mest till de globala utsläppen genom sina stora industrier. In addition, the United States is the only country in history that has used nuclear weapons and destroyed two cities with all its inhabitants. Dessutom är USA det enda landet i historien som har använt kärnvapen och förintat två städer med samtliga av dessa städers invånare. Det är dessutom kraftigt dåligt för miljön. Our people have the right to be involved and help in this issue because climate change also affects us and everyone. Countries that have missed the least emissions. Vårt folk har rätt att få vara med och hjälpa till i denna fråga eftersom att klimatförändringar påverkas oss också, och vi är ett av de länder som släpper ut minst avgaser. Finally, we want the countries of the West to release their sanctions against us so that we can help slow down this frightening climate development. And after this said, we would like to salute our great god Kim Jong-un. Slutligen så vill vi att länderna i väst ska släppa sina sanktioner mot oss för att vi ska kunna hjälpa till att bromsa den här skrämmande utvecklingen om klimatet. Med detta sagt vill vi hylla vår stora gud Kim Jong-un. I hand over the floor to the chairman. Thank you. Jag överlämnar ordet till ordförande. Tack. Tack så mycket, delegaterna från Nordkorea. Hoppningen återtar i plats över scenen. Jag välkomnar upp delegaterna från Norge att hålla sitt inledningstal. Högt ärade generalsekreterare, högt ärade ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. Vi är alla medvetna om dagens klimatkris och dess konsekvenser blir allt mer påtagliga runt om i världen.
Konsekvenserna påverkar många personer redan idag och situationen för de utsatta människorna kommer bara att bli värre med tiden om ingenting görs. Alla länder måste tillsammans arbeta för en ljusare framtid där vi i allt högre utsträckning än idag behöver ta hänsyn till klimatet och den biologiska mångfalden. Amazonas är det mest artrika ekosystemet på jorden och vårt enda mål är att det ska förbli så även i framtiden. Alla länder måste ta sitt ansvar för att bevara sitt eget lands biologiska mångfald om vi fortfarande vill ha en fungerande planet att leva på. Regnskogen är jordens lungor och det är någonting vi behöver värna om. Om den grova skogsskövlingen fortsätter i nuvarande takt kommer vi att förlora kampen om vår överlevnad. Norge vet att vi alla har bidragit till den här klimatkrisen. Därför behöver vi också gemensamt lösa den på en global nivå. Alla måste ta sitt ansvar och vara beredda på att göra uppoffringar för att vi tillsammans ska kunna rädda miljön och vår framtid. Jag lämnar ordet till ordförande, tack. Tack så mycket, delegaten från Norge. Och tycker att återta din plats blir vi senare. Och jag välkomnar upp delegaten från Qatar att hålla sitt inledningstal. Bismillahirrahmanirrahim. فخامه الرئيس المندوبون المحترمون السيدات والساده بصفتنا ممثلا لقطر يجب علينا اليوم توضيح الامر بان لدينا جميعا موقفا جادا لحل مساله كيفيه حل ازمه المناخ الخطيره في الهند högt ärade ordförande ärade delegater mina damer och herrar som representant för Qatar ska vi idag klargöra angelägenheten att vi alla har en seriös inställning till att reda ut frågan om hur vi löser den allvarliga klimatkrisen i Indien. هل يمكنكم تخيل ملايين الأطفال الهنود الذين يكبرون في بيئة غير مستقرة وغير صحية؟ كيف ينبغي أن يكبر هؤلاء الأطفال ويؤمنون مستقبلهم كفرد سليم عندما يهدد المناخ ظروف معيشة الأطفال ومنشئتهم؟ Kan ni tänka er miljontals indiska barn som växer i en ostabil och ohälsosam miljö? Hur ska de barnen växa upp och försäkra sin framtid som en hälsosam individ? När klimatet hotar barnens levnadsvillkor och deras uppväxt. أحد الإجراءات العديدة التي اتخذناها في قطر حتى نتمكن من تحسين استدامة البلاد هو أننا كشركاء في الأمم المتحدة للهند يجب أن نقدم قدرا صغيرا من الدعم للبلاد حتى يتمكنوا من توفير التوازن لثاني أكسيد الكربون الخطير والانبعاثات التي تهدد صحة المواطنين وظاهرة الاحتباس الحراري في الدولة. En av flera åtgärder som vi i Qatar har i synpunkt för att kunna förbättra hållbarheten av landet är att vi som FN-kompanjoner till Indien ska överlämna en liten stödsumma till landet för att de ska kunna ge balans till deras allvarliga koldioxidutsläpp som hotar medborgarnas hälsa och växthuseffekten i landet. تقترح قطر أن تقوم الهند بتسليم محطات توليد الطاقة التي تعمل بالفعل بالكامل بقدر الدعم من الدول الأعضاء في الأمم المتحدة. والاستثمار في مصدر طاقة أكثر استدامة للبلاد والعالم ومستقبل مواطنيها. أعطي الكلمة للمكتب وشكرا. Qatars förväntan är att Indien ska helt överlämna kolkraftverk med stödsumma från FN-medlemsländerna och investera i en mer hållbar energikälla för landet, världen och medborgarnas framtid. Jag lämnar här med ordet till presidiet. Tack. Tack så mycket delegaterna från Qatar och ni kan återta era platser blir vi senare. Och då välkomnar jag delegaten från Ryssland att hålla sitt inledningstal. Högt ärade ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. Som representant för Ryssland så välkomnar jag alla parter till dessa förhandlingar där vi gemensamt ska finna åtgärder för att lösa klimatkrisen. Vi har nu samlats här i dessa förhandlingar för att diskutera vikten av ett förbättrat klimat. Och genom gemensamma beslut till allas godo så vet vi att dessa förhandlingar kommer sluta i positivt utfall, i gott, mellan alla parter. Vi är djupt oroade över den överkonsumtion av olja som vi ser i väst. Vi är även djupt oroade över hur det drabbar u-länder. Men med gemensamma beslut mellan alla parter så vet vi att vi gemensamt kan finna goda utvägar med detta i ett gott klimatperspektiv för att nå de globala målen. Som vi vet så har olja länge varit en viktig råvara för mänskligheten. Det är den mest efterfrågade produkten på marknaden
och den har även hjälpt oss att bygga det samhälle som vi alla lever i idag. Det är därför svårt att ge både en ekonomisk och en klimatvänlig lösning på detta problem. Ryssland anser därför att sanktioner, som är något som ett flertal länder lider av idag, är en helt omoralisk strategi att använda som bestraffning, vilket i sin tur leder till att det omöjliggör en effektiv grön omställning och förhindrar ekonomisk tillväxt. Det är ju omöjligt att utan en god ekonomi och en ordentlig finansiering kunna driva fabriker och transportmedel på fossilfritt bränsle. Vi anser därmed att sanktioner genast bör slopas för att underlätta för utsatta stater. Enligt USAs resolution så skriver de att, jag citerar, föreslår att det är länder med mest utsläpp och tillgångar ska bidra mest till fonden. Och i och med att de nu för första gången i historien står på vår sida och anser att de bör betala mest, vilket i sin tur är väldigt logiskt eftersom att de har stått för omkring 25% av alla utsläpp genom tiden och inte vill lägga alla skulder hos oss, så tror vi därmed att dessa förhandlingar kommer gå i en mycket god riktning. Att USA däremot vill att alla länder bör följa vad som framgick under COP26 och då klubbades igenom är en kränkning av de länder som stod utanför de hemliga möten som förekom. Den exkludering med USA med fler var bidragande till under COP26 ställer vi oss inte bakom. Ryssland tror istället på öppna förhandlingar under alla kommande samtal under dessa dagar, men istället för den amerikanska exkluderingen mycket inkludering. Eller en ordet från det. Tack. Tack så mycket, delegaten från Ryssland, och du kan återta din plats vid stolarna. Och jag välkomnar därmed delegaten från Saudiarabien att hålla sitt tal. Honorable President, Honorable Delegates, Ladies and Gentlemen. As a representative from Saudi Arabia, I would like to emphasize today the importance of all of us having a positive attitude towards gathering here today to resolve the issue of the rapidly enforcing decommissioning of fossil fuels. By decommissioning fossil fuels quickly, it could have a negative impact on the world economy. You must have financial security and also the right to work. Decommissioning fossil fuels affects not only us as a country, but the whole world. Not everyone has the opportunity to acquire more environmentally friendly alternatives, such as electric cars. Therefore, the decommissioning of fossil fuels must take place over a longer time of period so that all countries in the world have the opportunity to switch. This is justified by the Paris Agreement. The fossil fuels have a very negative impact on the climate, and the decommissioning of these fuels would have a positive effect on the climate. The problem is that not all countries have the opportunity to phase out these fuels quickly, as it accounts for a large income for several countries. Therefore, the larger nation must step in and help. I give the floor to the chairman. Thanks. Tack så mycket, delegaten från Saudiarabien, och du kan återta din plats bredvid scenen. Och jag välkomnar upp delegaten från Schweiz att hålla sitt inledningstal. Högt ärade generalsekreterare, ärade delegater, mina damer och herrar. Som representant för Schweiz vill jag betona vikten med ett intensivare miljöarbete för en fossilfri framtid, där folk inte lider för andras intressen och vinster. I det nuvarande läget lider ekosystem, djur och människor av den fossila industrin. Men frågan är, hur länge ska vi låta detta fortsätta? När ska vi sluta gräva vår egen grav och inse den allt mer allvarliga situationen? Schweiz finner den nuvarande situationen djupt oroande. Schweiz föreslår därför ett intensivare miljöarbete mellan FNs medlemsländer för att snabbt avveckla den fossila industrin och gå mot en hållbar framtid både i och u-länder. Vi presenterar en lösning till detta i vår resolution. Jag lämnar härmed över ordet till ordförande. Tack. Tack så mycket, delegaten från Schweiz, och du kan återsätta dig bredvid scenen. Jag välkomnar härmed delegaten från Spanien att hålla sitt inledningstal. Honorable presidente, honorables delegados, señoras y señores.
Högt ärade ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. Como representante de España, nos gustaría agradecer a todos que estemos hoy aquí reunidos. La cuestión del clima es importante. Se necesitan mejoras y cambios. Estamos aquí hoy para convencer a la ONU de invierta en el clima en países democráticamente instables. Som representant för Spanien vill jag då tacka för att vi har samlats här. Frågan om klimatet är viktig. Det krävs förbättring och förändring. Vi är här idag för att övertyga FN om att investera pengar till klimatet i demokratiska, stabila länder. La posición de España es que el dinero debe invertirse en nuestro país y en otras democracias, ya que estas tienen una mayor capacidad para usar el dinero de manera eficaz. Consideramos que España tiene gente bien formada y los recursos necesarios para marcar la diferencia. Spaniens inställning i frågan är att pengar ska investeras i vårt, men också andra stabila demokratiska länder. Detta eftersom stabila demokratiska länder har god möjlighet att faktiskt göra nytta och skillnad med pengarna. Vi ser till exempel att Spanien har välutbildade personer samt resurserna som krävs för att göra skillnad. Por lo tanto, creemos que los países que ya han construido una sociedad segura. Pero a los que les falta hacer cambios para disminuir sus emisiones. Deben tener prioridad. Así, más países van a alcanzar los objetivos para 2050. Objetivos que los países en desarrollo nunca podrán cumplir. Vi tycker alltså att de länder som redan har lyckats med att bygga upp ett tryggt samhälle men fortfarande väntar på att modernisera sina klimatutsläpp ska gå före i den ekonomiska frågan. Detta leder till att fler länder kommer nå klimatmålen till 2050 som till exempel utvecklingsländer aldrig kommer kunna leva upp till. Esto podría verse como quitar a los países en desarrollo para dar a los países industrializados. Pero España cree que los países en desarrollo deberían recibir otro tipo de inversiones que, entre otras cosas, pueden ayudarlos a construir una sociedad estable para alcanzar el mismo potencial. Det kan ses som att ta från utvecklingsländer och ge till industriländer. Men Spanien anser att utvecklingsländer ska få andra investeringar som bland annat kan hjälpa dem att bygga upp ett stadigt samhälle för att nå samma potential. Cedo la palabra al presidente. Muchas gracias. Jag lämnar ordet till ordförande. Tack. Tack så mycket, delegaterna från Spanien. Och jag vill återigen tacka delegaterna bredvid scenen och ni får återigen ta era platser i församlingen. Nu har vi kommit till de sista talarna för dagen, så jag får be länderna Storbritannien, Sverige, Sydkorea, Turkiet, Tyskland, USA och Österrike att ta sina platser bredvid scenen. Tack så mycket, och då får jag be Storbritannien att kliva upp på scenen och hålla sitt invigningstal. Highly honored chairman, honored delegates, ladies and gentlemen. Högt ärade ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. As representatives for the United Kingdom, I would like to emphasize the importance of all of us having a positive attitude to being gathered here today for each state to adjust their climate impact. Som representant för Storbritannien vill jag betona vikten av att vi alla har en positiv inställning till att här idag samlas för att samtliga länder ska sträva efter att ställa om i sin klimatpåverkan. We acknowledge that every state has the responsibility towards their population to provide all the rights they are entitled to, such as social security, economic, social and cultural rights.
Vi bekräftar att samtliga länder har en skyldighet gentemot sin befolkning att tillhandahålla de rättigheter som de är berättigade till. Så som social trygghet, sociala, ekonomiska och kulturella rättigheter. Therefore, all states have responsibilities to aim towards a decrease for the climate crisis. Alla länder har därför ett eget ansvar att sträva efter en minskning av sitt lands klimatpåverkan. The position of the United Kingdom is, through these goals, to reduce emissions by 78% by 2035. For instance, by banning all combustion engines. Furthermore, emissions from transportation must be reduced, which means a transition to biofuel, electricity and hydrogen. Storbritanniens inställning i frågan är att genom målet till 2035 minska utsläppen med 78% genom att bland annat förbjuda alla förbränningsmotorer. Även utsläppen från transporter måste minska, vilket innebär en övergång till biobränsle, elektricitet och väte. In terms of the coal industry, it has strongly decreased. Only 6 coal industries are still in use, but the goal is to cease them by the year 2025. Vad gäller kolindustrin har det minskat kraftigt och endast 6 kolindustrier finns kvar. Men målet är att även dessa ska vara nedlagda år 2025. This is justified by the fact that we use economic instruments in the form of various contributions and taxes, as we consider that to be most effective. Moreover, the United Kingdom wish to fully invest in renewable energy sources, such as wind power. Detta motiveras av att vi använder ekonomiska styrmedel i form av olika bidrag och skatter, då vi anser att det är som mest effektivt. Storbritannien vill också satsa fullt ut på förnyelsebara energikällor, såsom vindkraft. The United Kingdom is fully aware of the unsustainable air quality and polluted drinking water that our inhabitants must live with. Our government is extremely concerned about this and will act through the investment on our climate goals till the year 2035. Storbritannien är fullt medvetna om den ohållbara luftkvaliteten och det förorenade dricksvattnet som våra invånare får leva med. Regeringen i Storbritannien är ytterst bekymrad över detta och kommer vidta åtgärder inom en snar framtid genom satsningar på klimatmålen till 2035. One of the several arrangements that will be a step to the right direction is to implement more national actions and with further international cooperation in accordance with each state organization and their resources. En av flera åtgärder som är ett steg i rätt riktning är att genomföra fler nationella aktioner och med mer mellanfolkligt samarbete i enlighet med varje statsorganisation och dess resurser. The ambition of the United Kingdom is that we will be able to gather around a common suggestion for a solution during the negotiations here. Storbritanniens förhoppning är att vi ska kunna samlas kring ett gemensamt förslag till lösning under förhandlingarna här. I'm handing the floor to the chairman. Thank you. Jag lämnar ordet till ordförande. Tack. Tack så mycket, delegaterna från Storbritannien. Och ni kan härna kliva av scenen. Och jag välkomnar delegaten från Sverige att hålla sitt inledningstal. Högt ärade ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. Som representant för Sverige vill jag idag betona vikten av att vi alla har en positiv inställning till att samlas här idag för att lösa frågan om klimatkrisen. Sverige ser fram emot 3 dagar av konstruktiva samtal och hoppas på att flera viktiga frågor ska behandlas. En fråga som Sverige prioriterar är världens framtida klimatflyktingar. Inom snar framtid tvingas miljontals människor att fly från sina hem till följd av klimatförändringarna. Ska dessa människor behöva fly från sina hem eftersom att vi inte agerade i tid? Vi måste fatta flera viktiga beslut för att kunna säkra människor framtiden för dessa människor. Vi har en skyldighet till att värna om människornas rätt till säkerhet,
välbefinnande och bostad enligt artikel 3 och 25 av FN:s allmänna förklaring av de mänskliga rättigheterna. Låt oss för människornas bästa enas om en lösning för framtiden. Sverige kommer i ett resolutionsförslag att presentera en lösning på frågan. Jag lämnar ordet till ordföranden. Tack. Tack så mycket, delegaten från Sverige, och du kan återta din plats bredvid scenen. Och jag välkomnar här med delegaten från Sydkorea att hålla sitt tal. Mal Yongwang Samu Chongyang. Tai Tong Yong Myonge Depo Sinsa Suknyu Yoroben. Högt ärade generalsekreterare, ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. Nuno Gamgu Badaga Kakushago Tangun Papio Epsomyo Modun Sarami Noksugeso Yawaryong Doneun Pyogimirul Donjil Susnun Susangul Sangsang Habisipsio Sulgrotta. Stäng ögonen och inbilda en värld där haven är rena, marken är utan skräp och där vi alla har tillgång till att kasta avfall som blir återvunnet på grönt vis. Igiosum kumijiman urinun gu banghanjuro han grumsik umjigigo isjupnida jigum irunun padaga urga mandun kolosiso sumul gonsolhago umsigun oja sidun Moopsi Beorjojigo, Urga Moknion Mulgigoinun, Mise Pula Sidiki, Dresnun Hisange Salgo Isjupnida. Just detta är en dröm, men vi går steg för steg mot den riktningen. Just nu lever vi i en värld där haven bygger öar av det vi skapat. Mat kastas helt utan åtanke, och fiskarna vi äter innehåller mikroplast. John Sege Onsilkazu Ba Chulyangui Muyeo She Percent Ga Sikpum Sanuburu Inhae Balsanghamyo Sang Sandoen Sikpumui Sambunui I Böjoji Oski Taimun Nipnida. En hela 10% av världens växthusgasutsläpp är på grund av matindustrin. Och en tredjedel av maten som produceras slängs. Urga brunun umsigun siljoro gugosul perioro hanun saramege galsu isupnida. Gröge irunun nomo manhun gesol bruigo uri gyulsimun urga sangsanghanun sege daihan daripnida. Maten vi slänger skulle kunna gå till någon som faktiskt behöver det. Och vi slänger allt för mycket. Vår resolution är en brygga till världen vi inbillar. Urinun i jisange janungi sosko. Uriboda holsindo manhun gesol dobaya hapnida. Vi har blivit begåvade med denna jord. Och vi behöver ta hand om henne allt mycket mer än vad vi gör. Tadan he kamsamnida. Nanun taitongrongge badagul tonal gyossida. Tack. Jag lämnar ordet över till ordförande. Tack så mycket, delegaterna från Sydkorea. Och ni kan åter ta er plats bredvid scenen. Jag välkomnar härmed upp delegaterna från Turkiet att hålla till sitt inledningstal. Highly honored chairman, honorary delegates, ladies and gentlemen, as a representative from Turkey, I today want to address the importance that we all have a positive attitude when gathered here today to solve the climate question. Högt ärade ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. Som representant för Turkiet vill jag idag betona vikten av att vi alla har en positiv inställning till att alla här idag samlas för att lösa frågan om klimatet. All member states, according to the Paris Agreement, are obligated to encourage and protect the climate. Turkey's outlook on the climate question is for Turkey to receive economical resources of all the industrial countries. We also need enough resources to turn our industries around for the better.
Samtliga medlemsstater är enligt Parisavtalet skyldiga att främja och skydda klimatet. Turkiets inställning till klimatfrågan är att Turkiet ska ha ekonomiskt bistånd av alla i-länder samt resurser för att ställa om Turkiets industri till det bättre. Turkiet jobbar och kämpar hårt för den globala skulden och skadan på klimatet som samtliga i-länder har orsakat. I-länderna har nyttjat klimatet för att själva kunna gå med ekonomisk vinst. Med det menar Turkiet att vi ska ha global hjälp från samtliga medlemsstater. Turkey is working towards the global debt and the climate damage that's been caused by many of the industrial countries. The industrial countries have taken advantage of the climate to gain some quick profits. With that said, we mean that Turkey not only wants but needs global help from all member states. The climate is a problem that not only affects Turkey but the whole world. Klimatet är ett problem som berör hela världen och inte bara Turkiet. All resources that we receive is going to help us strive for a better and more sustainable climate for the entire world and not just Turkey. Alla resurser som kommer att tillgodoses kommer hjälpa oss att satsa på ett bättre, mer hållbart klimat i hela världen och inte bara i just Turkiet. All of us needs to start thinking about the consequences that the climate crisis is going to cause. One of the consequences we are going to suffer is the fact that the polar ice is melting. The outcome of that will be sea levels rising and leaving countries underwater. Not only will the people of the countries lose their homes, but many will also lose their lives. We all need to unite and help each other stop this crisis. Vi ska alla börja tänka på konsekvenserna som klimatkrisen kommer att orsaka för hela världen, exempelvis smältning av polarisen som kommer resultera i att havsnivån ökar. En stadig ökning av havsnivån kommer i slutändan resultera i att flera länder hamnar under havsytan och inte längre kommer att kunna användas som boplats och hem för dess invånare. Vi alla måste hjälpas åt för att stoppa denna kris tillsammans. Now I leave the floor to the chairman. Nu lämnar jag ordet till ordförande. Tack. Tack så mycket, delegaterna från Turkiet, och ni kan återta era platser bredvid scenen. Och jag välkomnar då upp delegaterna från Tyskland att hålla sitt inledningstal. Sehr geehrter Vorsitzender, verehrte Delegierte, meine Damen und Herren. Als Vertreter Deutschlands möchte ich Sie auf die Risiken aufmerksam machen, die durch die Nutzung der Atomenergie sich ergeben. Wir haben uns heute hier versammelt, um die Probleme der Atomenergie und die Risiken, die sich aus der Nutzung ergeben, zu lösen. Högt ärade ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. Som en representant för Tyskland vill jag rikta er en uppmärksamhet mot de risker som finns inom kärnkraften. Att vi samlas här idag är för att lösa de frågor om kärnkraft och de risker som medföljer kärnkraften. Deutschlands inställning till diesem tema är att alla aus der Atomenergie aussteigen sollten, weil die Umwelt durch all den Müll, der durch die Nutzung der Atomenergie entsteht, sehr stark belastet wird. Tysklands inställning i frågan är att alla ska avveckla kärnkraften eftersom miljön påverkas negativt av all radioaktivt avfall som kärnkraft producerar. Außerdem sind die Menschen, die in Uranabbau beschäftigt sind, einer Strahlenbelastung ausgesetzt, die sowohl den Menschen als auch der Natur Schaden hinzufügt. Um den Ausstieg aus der Atomenergie zu ermöglichen, werden wir sie durch verschiedene Energiearten ersetzen müssen. Samt att uranbrytningarna har risken att utsättas för strålningsexponering, vilket orsakar skador på både människan och natur. Den avvecklade kärnkraften kommer inte kunna ersättas av ett enda kraftslag, utan en kombination av flera lösningar. Die Notwendigkeit aus den Ausstieg begründet sich in den Risiken und Umweltproblemen, die der Uranabbau mit sich bringt, wie radioaktive Zersetzungsprodukte, Kohlendioxidemissionen und die Freisetzung von Radon. Sowie die Vergangenheit aufgetretene Atomkraftwerkkatastrophen wie Harrisburg, Tschernobyl und Fukushima. Detta motiveras av de risker och miljöproblem som medföljer med uranutbrytningarna, som strålfarliga sönderfallsprodukter, koldioxidutsläpp och frisättningen av radongas, samt kärnkraftverkskatastrofer som inträffas förr, som Harrisburg, Tschernobyl och Fukushima. Diese Ereignisse sind zutiefst besorgniserregend. Und wenn wir zusammenarbeiten, um potenzielle Katastrophen, Gesundheitsrisiken, zum Beispiel in Zusammenhang mit dem Uranabbau zu verhindern, können wir in einer sicheren Zukunft leben.
Dessa händelser är djupt oroande och om vi hjälps åt att förebygga potentiella katastrofer, negativa hälsorisker och miljöskadliga ämnen som medföljer uranutbrytning så kan vi bo i en trygg framtid. Daher fordern wir dazu auf, den Ausbau erneuerbarer Energiequellen zu verstärken, um die negativen Folgen des Atomausstiegs zu vermeiden. En lösning till problemet är att vi vill uppmana till ytterligare expandering av förnybara energikällor för att väga upp för energiminskningen vid kärnkraftavvecklingen. Ich erteile den Vorsitzenden das Wort. Danke. Jag lämnar ordet till ordföranden. Tack. Tack så mycket, delegaterna från Tyskland, och ni kan återta er plats bredvid scenen. Jag välkomnar härmed upp delegaterna från USA att hålla sitt inledningstal. Highly honored chairman, honored delegates, audience and press, ladies and gentlemen, we, the delegation of the United States of America, are extremely grateful to be here on the world's largest stage, the United Nations General Assembly. In this meeting, we hope we will be able to find the solution to the climate crisis in the world, a crisis that all countries are in together, that all countries will be affected by, and a crisis that we must all solve together. During these 3 days, we hope to influence more countries to support each other. This in order to create a better world for everyone, including future generations. We must also emphasize the importance of scientific work on this matter, for it is what will bring forward the new solutions and bring us into the future. With that having said, our President Biden has a goal for the United States to reduce emissions by at least half by 2030. This is a goal that we are meaning to follow through. And we also hope for more countries to join us on our journey to sustainable society, which focuses on helping developing countries in this crisis. We appreciate your attention and will once again remind all countries that we are in this crisis together. I call upon the chairman to speak. Thank you. Tack så mycket, delegater från USA. Vi kommer att ta en plats för det senare. Och vår sista talare, välkomnar upp Österrike. Högt ärade ordförande, ärade delegater, mina damer och herrar. Som representant för Österrike vill jag idag betona vikten av att vi alla har en positiv inställning till att samlas här idag för att lösa frågan om klimatkrisen. Vi representanter från Österrike vill underrätta er, mina ärade delegater, om att en utfasning av fossila drivmedel är högt aktuellt gällande de rådande hoten mot vårt klimat. Den globala förbrukningen av fossila drivmedel är en del av de massiva utsläppen av växthusgaser. De stora utsläppen av koldioxid leder till att jordens medeltemperatur ökar. Konsekvenserna av detta märker vi av redan idag. Extremväder, kraftiga skyfall och torka förekommer. Försurning av sjöar och hav är också ett aktuellt problem. Många anser att avvecklingen av fossila drivmedel straffar den enskilda individen och att ansvaret bör ligga på företagen. Men vi alla måste hjälpa till att bromsa uppvärmningen genom att ta ansvar tillsammans. Alperna, Österrikes största källa gällande turism och en meningsfull inkomstkälla för vårt land, är en av de saker som just nu hotas av den rådande klimatkrisen. Vi vill påminna er om att denna kris påverkar samtliga länder, såväl att alla har ett ansvar att lösa denna fråga. Jag lämnar ordet till ordförande. Tack. Tack så mycket, delegaten Österrike. Jag vill återigen tacka alla bredvid scenen och ni kan återta era platser i församlingen. Länder hållit sina tal. Ni är jättegrymma. Vi alla som sitter här nere är väldigt, väldigt imponerade över er. Innan ni går så tänkte vi att vi ska informera lite om imorgon. Klockan 9.00 imorgon bitti så börjar vi i källan i Folkets hus och var där några minuter innan så att alla inte kommer inrusandes vid 9 när vi börjar. Tänk på att era datorer ska vara fullladdade
Och har ni skrivit ut era resolutioner så ta med dem. Har ni inte gjort det så passa på att göra det nu när ni är på skolan. För vi har inte tillgång till en skrivare där nere. Är det något mer vi ska... Ta med laddare också, det finns uttag där nere. Ja, tackar vi för ikväll då. Bra jobbat allihopa!